jag heter Erika och nu tänkte jag visa dig några små tips och tricks med några av mina favoritprodukter. Det första jag gör efter att jag har komponerat och i balsam mitt hår är att ta i Hothead Violet från Fudge, som är som ett mousse och kommer ut som känns riktigt som bara vispad grädde. Du applicerar den på handstorkat hår, den skyddar mot värme och den ger en massa med fukt. Och så innehåller den också violetta pigment som gör att du får extra fin blond nyans. Därefter går jag på Putty från Fudge och som är en fönkräm faktiskt. Och den här är någon sån, ni ser det ut som en liten vaxburk, så den här kan lätt bli missförstådd. Den är mer som mousse i en vaxburk. Sen när vi har fönat i det och fått det torrt, vi vill börja forma och liksom ge lite mer slutgiltig styling, så går jag på Fathead som också är från Fudge, som är inte som det låter, Fathead något som gör ditt hår fett, utan det gör håret större och det är lättare att jobba med det. Sen när du har jobbat in den och format håret lite så som du vill ha, så kan man ha en membrane gas, som är en spray också från Fudge, som är perfekt till luggar och andra sådana grejer som man verkligen vill låsa in på plats. Och det är en spray som den låser fast frisyren väldigt bra, den är ganska hård, men efter att du sprayar i den så här så går det fortfarande att forma och du kan lägga till luggen eller ditt hår precis som du vill ha det, sen stannar det verkligen där. Och sen den absoluta sista slutfinishen, en glansspray som du applicerar lätt över hela håret innan du går ut och lyser i solen.